Och nu är vi i den otroligt vackra staden Limone sul Garda. Baby, you're my pillow, soft like dreams. 스치는 손끝마저 perfect. Now I'm pulled up. Baby, I can't look back anymore. 네 품 안에서 잠든 듯해. Hug me more. God morgon. Frukosten intagen och Anneli har greppat GPSen för att trycka in dagens destination. Vad ska vi åka idag, hjärtat? Camping Lombardi. Ska vi se om vi får plats på. Vi har ingen plats än. Nej. Så, men de sa att om man kommer runt 11 så finns det chans att man kan få. Det finns en chans. Ja. Och det ger oss en bättre utgångspunkt för dagens lilla båtutflykt idag. Som vi har tänkt oss, om vi nu får plats. Så kommer vi åka till Citronstaden. Ja. Ja, men då har vi kommit till en punkt där vi ska lämna Nederländerna. Eller Piano di Claudia. Ja, det känns som vi är i Nederländerna. Ja, faktiskt. Hela Holland är här. Ja, lite så känns det. Ja. Ja, då har vi checkat ut från Piano di Claudia. Notan för 3 nätter här blev 298 euro. Det är väl lite bokningsavgifter och sånt här i och med att vi inte hade förbokat. Så tillkom det såklart. Men det är ändå helt okej för en resort som detta. Det här bör tilläggas. Vi har kommit på sådana här resorts. Det är nog inget för oss. Men ändå en fantastiskt ställe för barnfamiljer att träffas och barnen kan leka och hitta nya vänner och det ena med det tredje. Det är ju ypperligt. Verkligen. Men nu ska vi dra vidare till någonting mindre. Baciata dal sole, profumo di libertà. Gente che sorride nella semplicità. Lago di Garda, dove il cuore va, trova la sua pace sotto questo cielo là. Lago di Garda. Då har vi nått dagens pitstop. Här ska vi bara vara i natt. Camping Lombardi. Vi har precis passerat Malsesin, så ni vet ungefär var i landet vi är. Anna-Leo är nere och checkar in oss. Verkar vara en liten mysig enkel camping. Det är nice. Det gillar vi. Men det blev väl bra? Det blir bra, va? Det blir skitbra. Ja. Nära mat och bar och reception. Här är barnen och brudarna inne och checkar in oss. Här finns det både pasta och vin och vatten och herregud med grejer. Men det snart ska vi bege oss bort mot båten som vi ska ta över till Limone. Limone sul Garda. Citronstaden. Dennis har en sån bil som man måste koppla upp sig. Nej, man måste inte, men... Mycket grejer som ska laddas och roddas med. Ja, och alla barnstolar ska flyttas runt också. Det är säkert en för kort sladd också, men det... Ja, men då var incheckningen gjord och vad slutar kalaset på? För den här platsen då, eller dubbelplatsen blev det? 109,50 och det var ju för båda bilarna, så det var ju alldeles utmärkt. Det är ju schysst. Verkar vara en jättemysig camping och supertrevliga här. Ja, nu har vi turistgänget här redo för buss in till byn. Ja, nu har vi kommit in med bussen till Malsesin. Det var ju sjukt spedigt. Bussen gick precis utanför Camping Lombardi som vi står på. 2 euro per näsa. Klockrent. Dove il lago si specchia nel cielo, un sogno dipinto dal tempo leggero, l'aria sa di limone che vento chiama.
Sotto il limone, dove il cuore si perde tra le onde calme, dove tutto si ferma. Sotto il limone io resto e respiro, un frammento di eterno sul Garda divino. Le montagne si tuffano giù nell'acqua, una carezza di luce che mai si stacca. Ogni pietra qui parla, ogni ombra racconta, e il silenzio canta forte come un eco senza sorte. Sotto il limone, dove il cuore si perde tra le onde calme, dove tutto si ferma. Sotto il limone io resto e respiro, un frammento di eterno. Ja, och vips var vi i Limone. Divino. Le montagne si tuffano giù nell'acqua, una carezza di luce che mai si stacca. Ogni pietra qui parla, ogni ombra racconta, e il silenzio canta forte come un eco senza sorte. Sotto il limone, dove il cuore si perde tra le onde calme, dove tutto si ferma. Sotto il limone io resto e respiro, un frammento di eterno sul Garda divino. Il tramonto incendia il blu del lago, come un fuoco che accende ogni vago. Ogni passo qui è un ricordo che resta, come una danza lenta di festa. Det blir lite sen lunch. Mums. Och nu är vi i den otroligt vackra staden Limone sul Garda. Och Limone är i citronstaden såklart. Men vad man inte vet, eller vad jag inte visste i alla fall, var att det betyder gräns. Men det har blivit citroner och det är känt för alla sina citronodlingar. Överallt man tittar så är det citroner. Och en annan rolig sak, jag vet inte om ni vet det, jag älskar limoncello. Och någonting som jag fick lära mig förra året när jag var i Italien var varför heter det limoncino på vissa ställen och limoncello på andra ställen. Vet ni det? Det fick jag lära mig. Limoncino, det är i norra Italien. Limoncello i södra delen. Så limoncello görs mestadels i området kring Amalfikusten. Och limoncino görs mest nära Cinque Terre. Samma sak, smakar samma. Men har olika namn bara på grund av var de kommer ifrån. Och Limone, citronstaden, ligger vid Garda. Det ligger vid nordvästra delarna av Garda. Och vi tog oss hit med båt. En båt som gick från Malsesin. Och vet du, det var faktiskt inte alls dyrt. 10 euro, tur och retur, tar bara 20 minuter. Hur enkelt som helst. Ja, och nu har vi köpt en limoncino. Kommer ni ihåg var den kommer ifrån? Norra eller södra? Då sitter vi på båten igen och lämnar den här vackra staden Limone för att åka tillbaka till Malsesin. Sen är det bussen till campingen. Nu är vi tillbaka i vad heter det? Malsesin. I Malsesin. Och vi byggt upp en riktig aptit för glass. Har vi inte fått glass på hela dagen. Ja, allting har flyttat på och funkat fantastiskt bra idag. Schyssta priser på allt det kollektiva, både buss och båt och allt vad vi har behövt. Nu har vi äntligen kommit tillbaka efter en nästan 6 timmars sightseeing runt, eller inte runt, i Garda. Ja, vilken underbart god och varm och skön afton vi har fått här. Nyduschad är man och nu har vi suttit och snackat efter dagens härliga upplevelser. Så rullar det in ett litet häftigt fordon här på campingen. En sån här liten skapelse, en liten Piaggio eller en Ape. Ja, de är jätteglada. Han åker alltså runt och hämtar lite restaurangbesökare som vill besöka La Pez. Och det är lite käckt faktiskt. Men kvällen börjar lida mot sitt slut och imorgon så kommer ju vår resa och dra vidare på egen hand.
Vi kommer dra vidare mot Valdobbiadene, har en liten Prosecco-provning och en liten vistelse på en vingård imorgon kväll. Det ska bli jättetrevligt. Så upp i bergen blir det. God morgon älskling. God morgon. Kaffe? Tusen tack. Sov vi gott? Ja, det har varit lite blåsigt i natt och olivträden har spökat lite på taket, men annars har det varit jättebra. Både du och jag har ju varit ute och tränat lite. De värsta grenarna som har slått. Vi fick göra det. Ja, för då börjar vi bli redo för att lämna Garda. Som sagt, vi ska vidare upp i bergen till Valdobbiadene. Våra kära vänner ska dra vidare till Florens. Ja, nu är det tyvärr dags att säga hej då. Ja, då har vi kommit till Valdobbiadene i Treviso. Hittat en skuggig liten god parkeringsplats här i byn som är gratis. Ska vi gå in och se om det är siesta eller om vi kan få någonting att käka? Vi hoppas på mat. Ja. Ja, det är klockrent. Vi behöver ingen sol på panelerna nu. Nu har vi 100% igen. Fina fisken. Riktigt god human temp idag på 28 cirkus. Ja, när man är i Valdobbiadene måste man ju dricka Prosecco. Ser du. Fin utsikt. Ja. Fick en sån här känsla nu från lutande tornet i Pisa. Men det måste vi göra. Så här. Nu har lite välbehövlig mat kommit in. En liten sen lunch. Ja, nu har vi fått lite gott att käka och tagit en rejäl tur runt den här stan som inte är jättestor faktiskt. Det är inte så mycket att se och det var väldigt, väldigt dött i och med att det var... Det är siesta nu. Ja. Och det är sånt som händer. Men vi ska ju till vår lilla Prosecco... Det är en 1700-talsgård som man får stå på och så får man köpa deras vin. Ja, det vill vi.